dropping a Radio Tango 2 Florida, you're 5-9. Radio Tango 2 Florida, you're 5-9. Yeah, okay, thank you. Romeo Tango 2 Florida, you're also 5-9. Thank you very much. Posture Sugar Zero, Bravo Bravo. 5 Alpha Portable, QRZ. Posture Sugar Zero, Bravo Bravo. Victor Golf, Mexico, Victor Golf. Posture Sugar Zero, Bravo Bravo. You're 5-9. Hello, Sierra Papa, and Mike, Victor Golf 5-9. Thank you. Thank you. QRZ. Posture Sugar Zero, Bravo Bravo. Posture Sugar Zero, Bravo Bravo. Bravo Bravo, go ahead. Bravo, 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 5-9, 5-9. Ja, QSL, 5-9, 5-9, kom. Tack för det, god vägen, CFA. Vad sa du, kom? Ja, 5-9, 5-9. Ja, du, 5-9, alltså, kom. Ja, Laura, det är jag. Hej, Arsias, god vägen. Ja, många tack. This is 8 Sierra 5 Alpha Portable, QRZ. Sugar Papa 2, Oscar Bravo. Sugar Papa 2, go ahead. Oscar Bravo. Sugar Papa 2, go ahead. Sierra Quebec 9, Charlie Whiskey, Ontario. Sugar Queen 9, Charlie Whiskey, Ontario, you're 5-9. Very good morning, 5-9 also, thank you, 7344. This is 8 Sierra 5 Alpha. Portable in 4720 and 2542, QRZ. Sierra Papa 9 Kilo Fat David America. Sugar Papa 9 Kilo Delta Alpha, you're 5-9. Very good morning, 5-9 also, thank you, 7344. Thank you, 44, QRZ. Hotel Alpha 6 Oscar Bravo, you're 5-9. 7344, now we will go QRT, Petter Erik Yngve. 5-9, det gäller att skriva också. 4720 och 2542, QSL. Ja, det är QSL Galaxel och du får en 5-9 tillbaka från linjen. Tack för 5-9 från Linghem, 7344. 7344 då. Ja, tjena Åke, Sigurdalan 5, Bertil Erik Yngve, jättekul att höra Linghem också. Går jättefint ner till Ottenby, södra Öland, 5-9 får du kom. Ja, tackar för det Kjell, och du får en 5-10 bak också kom. Tackar för det, då kommer Anneli också. Ja, ha det in. SA5, Bertil Erik Yngve från SA5, CSA Martin Adam i samma områden. 5-9 får du, 5-9 är det QSL. Det är QSL och du får en 5-9 tillbaka också kom. Det tackar vi för på återhörande under dagen. 73-44-88. Ja, jag ska försöka lyssna på. Ha den, hej då. Sigurdalen 3, Bertil Kalle Urban. Sigurdalen 3, Bertil Kalle Urban. Hudiksvall 7-3-44, kommer nästa operatör. Hej Lars, Sigurdalen 3, Bertil Kalle Urban från 8 Sigurd 5 Adam Portabel. 5-9 från dig också, kom. Ja, du får 5-9 du också Kjell. Så ha en bra dag. 7-3-4-4. Från SA5, CSR Martin Adam i samma område som de andra två. Du får 5-9 härifrån också, QSL. Ja, det är QSL på det och du får 5-9 tillbaka. Ha en bra dag, 7-3-4-4. Tack för 5-9, 7-3-4-4-8. 5-3 Martin, Tore Rudolf. Martin, Tore Rudolf, 5-9. 5-9 får du ifrån områdena 47-20 och 25-42, QSL. Jajamän, QSL, Öjsan och god förmiddag, Carl Axel och ni andra där. Tack för 5-9, 5-9 plus 20 är här uppe i Delsbo, så det är strålande. 25-42 och 77-20 tyckte du sa, det var QSL då. Ja, 25-42 och 77-20 och 5-9 plus 20 fick jag ifrån Delsbo. 7-3-44 så kommer nästa operatör. Nej men 7-3-44. 77-20, 4-7-2-0 och 25-42, 2-5-4-2, QSL. Ja, 47-20, 47-22 och 25-42, var det rätt kom? Ja, negativt. Det är två områden, bara två områden. 47-20 och 25-42, QSL. Ja, 25-42 det sista och 47-20 det första. Ja, det är QSL här. Tack för det Carl Axel, 73 och 44. Och då får vi se om Kjell kommer på från samma områden. Kom. Jajamensan, han sitter bara en halv meter ifrån mig. 7-3-44.
Det som 0 ser vi 815 av portabel. Tjenare Tor, kul att höra dig. 5-9 i samma områden, kock. Ja, 5-9 tillbaks här. Och då står väl Anneli på tur då, kock. Det stämmer. SM0 CVI från SA5 CMA i samma två områden. Och du går in 5-9. Är det QSL? Ja, det är QSL, Anneli. Och 73, 88 och alltså, 73 till Kjell där också. Han är inte med det. Så lycka till. Tack ska ni ha. Och väl mött igen från nya områden. Hej! Vi hörs framåt eftermiddagen. 73, 44, 88. De andra hälsar. Sigurdan 0, Bertil Rudolf Willem och Bil. Sigurdan 0. Bertil Rudolf Willem. Mobil var du. Du var inte så stark. Jag måste ge dig 5-7. 5-7 ifrån 47-20 och 25-42 QSL. Mobil i 64 är i Degerfors och hoppade in här. Du får 5-9 ifrån Degerfors. Är det QSL på nacken? Jajamensan, det är QSL 5-9 från Degerfors. Det är noterat. 7-3-44 så kommer min... Bertil Rudolf Wilhelm från SA5, Cesar Martin Adam i samma två områden. Jag hör att du var mobil. Du får 5-7 härifrån. Är det QSL? Det är QSL 5-9 ifrån Degerfors. Men det är jättekul att du också är ute. Var är ni någonstans? Är ni på ön och har någon? Jag fick det för mig i alla fall. Kom igen. Det stämmer. Vi är på Öland, på södra Öland, inte så långt från Ottenby. Så vi får massor med fågelskådare förbi hela tiden när vi sitter. Vad ska vi ge dig? 4-3 i rapport, kom. Tack ska du ha på 4-3.
trevlig eftermiddag. Kanske hörs igen. Ja, tack du. Hej då. SM5 Erik, vd Peter, 5 i FNB. SM5 i FNB, och jag tror det var någon bil också. 5-9 i området 74-57 och 74-58 var det QSL. Ja, tack för det. Du får 5-7 tillbaka från Arboga. 5-7, Donald, kom. Lars-Erik, jag får man heta. Ha det gott, 73-44. 73, tack och lycka till. Hej, hej. SM0 Helge Särkses Bertil. SM0 Helge Särkses Bertil. 5940 dubbelområdet 84-57 och 84-58. Ja, tack för det Donald. Du får 5-5. 73-44. 73-44, tack för att du sa. Inte fint, Sten. Tack för 5-9. Då kommer nästa operatör 7-3-44. 7-3-44. Ja, tjena Sten, det var 8 Sigurd, 5 Adam, portabel, 5-9 i samma båda områden, kom. Bussen, kyl 5-9 tillbaka. Tack, då kommer Anneli. 5 Petter, 0 Olof, det här är SA5, CMA i samma två områden, du går in 5-9 här också, QSL. Många tack Anneli, på 5-9, 5-9 tillbaka, nästa 73-44-88. Tackar vi för, 73-44-88. SM5 Erik, Filip Peter, 5 ESB. 56 i CESA på tabel. 5-9 ifrån två områden. Har du områdena? Jajamän, Karl Axel, och du är 5-9 tillbaka. 5-9, då kommer Kjell 7-3-44. Tjena Leif, 8-1-5 har på tabel här. Du är 5-9 i samma områden, kom. Jajamän, och du ska få 5-9 tillbaka här. Det går fint nu. Tack så mycket, detsamma. Och då kommer Anneli. Vi var sett från SA5, Cesar Martin Adam i samma två områden. Du går in 5-9, är det QSL? Jajamän Anneli, du får 5-9 tillbaka, 73-44-88. Tackar vi för, 73-44-88. SM4, David Quintus Erik. SM5, Bestis Axel Cesar på tabel. 5-9 ifrån de här två områdena, har områdena? Ja, tack Karl Axel, det har jag. Det är 5-9 i Ludvika, kom. Tack för 5-9 från Ludvika. Då kommer Kjell. Tackar. Ja, jättefint där. Och SM4, David Quintus Erik. 5-9 i samma område. Ja, kul att höra. Det var länge sedan. Kjell, det är 5-9 också, kom. Tack så mycket Lasse. 7-3-44 kommer Anneli. Tackar. SM4, David Quintus Erik från SA5, Cesar Martin Adam i samma två områden. 5-9 får du, QSL. Ja, 5-9 också. Han är Leo på Ludvika. 7-3, hej med er. Lycka till. Tackar vi för. Tackar vi för. QSL. Ja, det är QSL, Karl Axel. Sigurd Martin 5. Extra.